Hej och varmt välkomna till ännu ett Soffan-samtal här från Uppsala universitets inspelningsstudio. Jag heter Therese Fridström Montoya och jag är föreståndare för Centrum för forskning om funktionshinder. Och på det här centrumet så har vi en föredragsserie med forskare från Uppsala universitet från olika vetenskapsområden som berättar om pågående forskning. Och idag så har jag med mig Ted Johansson. Vem är du, Ted? Börja med att berätta om din bakgrund lite grann för de som lyssnar på det här. Jag är på institutionen för elektroteknik, universitetslektor, forskare, lärare. Men jag har inte varit så länge i Uppsala. Nej. Jag var tidigare i Linköping på universitetet, men mesta av min karriär har jag haft i industrin. Med elektronik, halvledare, jobbat på Ericssons fabrik i Kista. Okej. Så i någon mening en riktig ingenjör. En riktig tekniknörd, Ja, låter det som. nörd är ett fint ord. Så att det, okej, vad fint. Ja, men det är jag. Men nu är jag här i Uppsala. Ja. Och jag är inblandad i ett ganska stort EU-projekt som heter Be-Kratos. Där det har att göra med funktionshinder. Vi försöker plocka upp signaler från hjärnan, styra en handprotes, men också förse den med känsel och skicka tillbaka signalerna till hjärnan. Okej. För det visar sig att det här med återkopplingen är en väldigt stor sak som gör att protesen känns mycket bättre att ha. All right. Och det här är ett teknikprojekt, ganska stort. Vi leder från Uppsala. Min kollega Robin Augustin är projektledare. 50 miljoner, 4-5 år, 25 personer, Wow. 5 länder. Oj, ja. Det är så forskning går till idag. Det är så forskning. Ja, så vi Inte är ganska stolta över det också. Ja, Så. det förstår jag. Ja. Och vi har hållit på i snart 4 år faktiskt. Så att det börjar komma mot sitt slut och det börjar komma ut resultat också. Åh, vad spännande. För det leder mig ju in då på temat för det här föredraget som du höll i december. Och det hette handproteser med fingertoppskänsla. Just och du har ju nämnt det lite grann nu, men berätta lite närmare. Hur funkar det här? Ja, det börjar med att vi har en sensor som är faktiskt inopererad i hjärnan som ligger på ytan och kan känna neuronerna vad de håller på med. Det vill säga alltså, kan plocka upp signaler att man försöker styra en hand. Det är ganska svårt det där. Men mycket AI och maskininlärning för att översätta mellan hjärnans signaler och att styra den här protesen. Och sen är det trådlös kommunikation in i kroppen. Det är inga sladdar utanpå. Nej. Och det är inte någon sån här trådlös via mobiltelefon utan det går helt in i kroppen och det har bland annat jag jobbat med och det är väldigt spännande. Att använda fettlagret mellan huden och musklerna så sitter det fett. Och med små antenner som mynt ungefär som man fäster på huden så kan man skicka signalerna. Och då skickar vi signalerna uppifrån hjärnan ut genom armen fram till en handprotes och sen tillbaka. Okej, så då kan man alltså utan att ha en hand längre så kan man ha en sån här protes och få den att funka med vad då? Ja, att man mer tänker med viljan eller precis som man en gång i tiden ville röra handen. Ja. Och så försöker vi plocka upp de signalerna, tolka det och så får man träna ganska mycket. Men det går och det är inte så märkligt. Det har gjorts en hel del. Men grejen med det här projektet är att man förser handprotesen med känselsensorer. Och just de har vi också utvecklat i Uppsala. Och jag har faktiskt tagit med någonting som vi använder när vi tränar oss själva och våra datorer. Här har vi en handske och ett flexibelt kretskort och här ute på fingertopparna så sitter de här känselsensorerna. Okay. Och det går faktiskt att greppa om olika föremål och låta datorn avgöra vad det är för någonting man greppar om. Men framförallt att man kan styra handprotesen så man kan lyfta ett ägg och inte mosa sönder en läskeflaska eller en sån här plastflaska. Alltså det här kommer mycket från robotteknik, att man inte greppar saker för hårt. Men med känseln då i den här handsken,
Kan man känna bara form eller kan man också känna typ värme? Det här är bara alltså känsel. Man kan känna hur hårt man greppar någonting, men det är bara den här mekaniska. Okay. Däremot så kan man göra vi kallar det elektronisk hud eller e-skin på engelska, där man kombinerar det här med det mekaniska med värme och så vidare. Värme är bland det enklaste att lägga till, alltså temperatursensorer, men också väldigt viktigt i huden. Men vi har bara själva den mekaniska känslan. Och det här har vi utvecklat i Uppsala också som en del. Den här mekaniska handen, den kommer från en grupp i Italien. Och där sitter också folk som kan det här med AI och maskininlärning, så vi kan översätta mellan känselsignalerna och skicka upp dem i hjärnan. Men har ni liksom, alltså det här funkar redan idag? Det här finns? Ja, alltså det här är forskning. Ja. Och forskningen inom teknik är ofta så att bygga grejen och visa att det går överhuvudtaget att göra. Men det funkar. Men det är ju inte så att det går att kanske använda på en patient. Alltså, det är ju inte klart för att... det går inte utan första steget är att man visar att det överhuvudtaget går att göra. Och där är vi idag, men det har tagit ett antal år och mycket teknik emellan. Sen att anpassa det är en väldigt stort arbete och mycket pengar. Men ändå att man kan göra det överhuvudtaget, vilket är ett stort steg framåt. Då. Ja, verkligen. Men skulle man kunna tänka sig att det finns några risker med det här? Alltså, för det här låter ju som wow, nu kör vi. Det finns mycket risker och etiska avväganden. Det här att man opererar in någonting i hjärnan är ju i sig en stor grej. Även om faktiskt, jag kommer från teknikområdet, det här är inte så exotiskt för de som kan sånt i medicin. Det görs en hel del och det finns... Ja, de som har Parkinson, där opererar man in en liten stimulator. Så att det är inte så konstigt, men det är ändå ett stort ingrepp på en människa naturligtvis. Sen skickar man ju signaler som styr saker fram och tillbaka i kroppen. Och då pratar vi om, det får inte läcka ut, man vill inte att det ska manipuleras. Man vill ju ha integritet, man vill ju inte, även om det kanske inte är så märkligt, så vill man ju inte att någon annan ska komma åt det. Nej, verkligen inte. Så att det finns ju mycket sån här... med datasäkerhet skulle vi kunna kalla det. Och just vår metod att skicka signaler in i kroppen, som också är en Uppsala-grej, gör att man kan hålla kontroll på det där på ett helt annat sätt än om man skickar ut det via Bluetooth eller trådlösa nätverk eller någonting sånt där. Men det krävs väldigt mycket datahastighet för att styra protesen och i viss mån skicka tillbaka. Så att det är som ett trådlöst nätverk som vi har i datorerna och på kontoren, men det är in i kroppen istället. Så att det var ganska svårt att få till den här höga hastigheten också som behövs för det. Ja, för mig och kanske för vissa andra som ser den här filmen så låter ju det här som science fiction. Och jag kan inte låta bli att undra, men alltså, finns det andra etiska aspekter som också handlar om oss som människor, människa-maskin? Ja. Alltså, vad går gränsen egentligen i framtiden mellan en människa och en person där man har bytt ut så mycket så att vi kanske egentligen inte riktigt längre tycker att det är en människa utan en dator? Ja, precis. Det är bra frågor. Jag som kommer från teknikhållet och det rent praktiska, jag får inte bortse från sådana saker. Men när jag ser hur svårt det är att göra väldigt enkla saker så känns det som att det är väldigt långt kvar innan det blir riktiga problem. Men etiken ska ju ligga före på något sätt. Och kanske också juridiken och sådär. Så att det är ju bra frågor att fundera på. I praktiken är det inte så farligt. Men i science fiction-filmerna, där gör de ju redan. Där gör de det redan, ja precis. Så att en vacker dag så är det kanske möjligt. Sen finns det ju många saker som gränsar det, och kostnader är ju en sak till exempel. Eller att bara få det att fungera robust. Det är väldigt svårt i praktiken innan det riktigt går att använda. Plus att det här måste nog individanpassas, så att det är ju ändå säkert ganska svårt att flytta från en person till en annan, att stjäla en sån här utrustning och sådär. Va? Ja, för en vanlig fråga inom forskning när man tar fram ny teknik och gör medicinska vinningar och sådär,
är ju att kritiken har varit att man forskar på män alltid. Ja. Det är liksom manliga lösningar, Ja. manliga åkommor, mannen som norm. Har ni någon sån aspekt i den här forskningen? Nej, det har vi inte, för vi är inte där än. För vi gör inte några försök på människor. Nej. Däremot finns det planer på att göra det sen, alltså där det är människor som redan har inopererat de här sensorerna. Annars skulle man nog inte vilja göra det. Och då beror det på vilka försökspersoner man får tag på. Vi testade faktiskt på riktigt ändå. För att i projektet så ingår det djurexperiment på apor. Oj, här i Sverige? I Tyskland. I Tyskland. På ett speciellt institut för det, som de är proffs på det hela. Men du har rätt. Jag tror att det är faktiskt svårare att få det här att fungera på män, för det är större allting. Det är större avstånd. Det är nog lättare med kvinnor helt enkelt. Okej, det är kortare mellan hjärnan och... Ja, och nu ska jag vara försiktig här med underhudsfettet och så vidare. Ju tjockare fett man har där, desto lättare är det att också kommunicera. Så att det kommer vara ganska stora individuella variationer beroende på. Men jag tror att det är lättare att få det att fungera på kvinnor. Ja. Det var en om jag bara får gissa. Tanke, tycker jag. Avslutningsvis då, om man liksom siar inför framtiden, vad tänker du är liksom viktiga frågor på det här forskningsområdet för framtiden? Det är nog att utvidga, alltså nu har vi en handprotes. Man kan ju tänka sig att man har förlorat kontakten med en hand som sitter där. Alltså, hur gör man då? Biten i hjärnan är samma, men liksom koppla in sig på de existerande nerverna som finns, eller musklerna. Men man kan också tänka sig att har man ett avbrott i ryggraden, i ryggmärgen där, så även organ är ju drabbade. Att helt enkelt använda samma teknik för att hjälpa organ, alltså styra eller få igång funktioner eller skicka tillbaka in i kroppen för att få igång organ, och inte yttre saker utan inre. Det kan också vara en tillämpning av samma grundidéer som kanske är ännu viktigare, att kroppen fungerar, inte bara att man kan röra på en lem, utan kroppen fungerar överhuvudtaget när man har en stor nervskada någonstans halvvägs genom kroppen. Inspirerande tanke ju, alltså att det här skulle ju kunna då göra otroliga skillnader inom medicinen för framtiden. Och jag tycker att det är härligt att kunna stanna där på en så inspirerande känsla. Så tack så hemskt mycket, Ted, för att du kom och ville berätta om det här. Vi ses igen med fler spännande forskarintervjuer framöver. Hej då!